Attendez, il porte, quelle porte, il fait, et comment il pas un PK1. Oh, vad död jag är. Jo! Du. Hallå? Men jag har tendens till att losa. Tyst nu, nu är det intensiv en vän här. Yes! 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 Alltså, det där större reaktion här än att racka global, fan. Yes! Ja, men bra. Fan, vad viktigt! Ska du köra en kopp nu, eller? Ja, sandbag. En connector, funkt igen. Sandbags. Ja, men det är folk i connector med. Nej, jag dödar en sandbags. Det är allting alltså. Ja, men kör B eller någonstans, jag vet inte. Det är bra att du kollar så. Nu kommer en Carl Linus. Båda Carl. Bra. Åh! Istället, nej. Ja, då var man ju död också. Jävla joker far. Jag är inte F. Du låg där, va? Vart låg F-kit eller någon? Du måste ju... Du måste kala, alltså kala när ni dör med kit, alltså. Det är fan viktigt. Oh. Jag håller om, du måste ladda. Bra, bra, bra. Jag laddar mot den. Ingen verkar vara på, men jag vet inte. Nej, men Highway, han flög. Ja, vi går in A igen då. En heaven, heaven, heaven. Heaven, heaven. Flög med. Ja, men det här var ju svårt, då. Ja, jag behöver inte ge. Alltså, det är väldigt jobbigt här på A, så de är jävligt duktiga. Ja, de är tuffa. Ja, vill plats. Alltså, det är säkert sex splashes rundan bara. Åh, vilken jävla nöjd! Hela vi... Det hjälper inte att hoppa. Vad i helvete? Jag kommer, jag kommer. Det var en A. Hur många var kvar? En? Ja, men hallå. Alltså, du är helt... Men jag kommer inte ens på min skärm. Jag kommer bara... Amatör. Nej, men ta en titt där då. Rasmus, kom in. Jag behöver hjälp. Jag är så jävla då! Där behöver han ett headset, ja. Ja, men vi är på väg. Backup is on the way. Nej, det är ju en korta. Det är ju en korta. Oh, no shit. Åh, vi sätter det! Vi missar vårt magasin. Vad har vi sett? Kom igen, kör du. Ligga i gruppen. Det var det sämsta någonsin. Glocken. Ja, men såg du inte? Exakt sådär såg du ut. Så. Alltså jag fattar, alltså jag kollar på dig.